Ja, men då ska vi berätta lite om arbetet med det historiska Göteborg och visualisering av Göteborgs födelse. Och jag heter fortfarande Erik Schangsson och är fortfarande geodatastrateg på Stadsbyggnadskontoret. Ja, ska vi se om vi kommer till nästa bild här. Den är lite seg i början som sagt. Där. Ja, det är väl egentligen upprinnelsen här att vi firar 400 år och 2016 hade vi också en satsning på kulturens år. Det var då vi började prata om det här med att visualisera historien. 2017 så blev det en verklighet då. Och det var ju egentligen då Stadsmuseet som ville skapa en 3D-modell av Göteborg och kom då till oss och frågade, är det någonting som ni på Stadsbyggnadskontoret kunde hjälpa till med? Ja, så sa vi då, ja men faktiskt eftersom vi jobbar på en helt ny metodik att ta fram 3D så att vi tänkte oss att vi skulle kunna göra. För det här är ju någonting som kanske hade varit jättedyrt att göra med på klassiskt vis att bygga en hel stad i 3D. Men ja, man tänker sig att det är ett visualiseringsteam på Stadsbyggnadskontoret med 4 personer då som ska skapa en modell över hela Göteborg på 1600-talet. Och det här skulle göras på 5 månader då. Så hur skulle vi då göra det här då? Jo, men då är det återigen den här pipelinen, den här procedurella arbetssättet som vi valde. Och vi valde också teknik då som jag nämnde kommer från spel- och filmvärlden. Och vi tog in en expert faktiskt som var med och jobbade med Independence Day, tvåan där av den filmen som var med och skapade de här miljöerna. Som heter Mattias Bühler. Honom knöt vi till oss också. Mattias sitter längst upp till höger där i bilden. Och sen är det, ja ni känner igen Tom där också som sitter där till vänster. Och där sitter vi och tittar då på gamla ritningar och bilder då från det historiska Göteborg. Sen har vi viktigt underlag. Sen hade vi med oss Göteborg Company i det här och Lindholmen Science Park också. Vi utgick från data, kartor och det här är en gammal karta från Göteborg. Tom kommer berätta lite mer om de här datamängderna. Men det som är häftigt då att om vi lägger på dagens fastighetsskikt så är det identiskt med hur fastigheterna var indelade på 1600-talet. Sicken tur tyckte vi då, för det satt vi digitaliserade alla dem. Men det är det som är så häftigt att fastighetsgränserna i innerstaden är intakta. På dem lägger vi då på den här typen av procedurella byggnader som jag visade lite innan av olika karaktär och innergårdar. Och populerar då den här kartan då med den här informationen. Terrängmodeller, sen får man ju ta höjd för att det såg lite annorlunda ut på den tiden med terrängen. Vi digitaliserade de här gamla fina holländska broarna. Det finns otroligt mycket ritningsmaterial där eftersom holländarna var duktiga på arkitektur och ritningar. Och vi modellerade upp byggnader. Här ser ni en kyrka och Skansen Kronan här till exempel. En nya Älvsborgs fästning finns ju intakt idag så att där hade vi både 3D-modeller, lasermodeller och ritningar att utgå ifrån. Och så småningom hade vi då en början till en 3D-modell som man faktiskt kunde då röra sig i en VR-modell. Vi hade också möjlighet att visualisera det här på olika sätt då, till exempel att i dagens Göteborg simulera hur en sån här hög mur som fanns då, hur den kan se ut i verkligheten med mer AR-tillämpning då. Vi har också en sån här historiekikare om man besöker turistbyrån där på Kungsportsplatsen så man faktiskt kan kika i den och se hur Göteborg såg ut på 1600-talet och rotera den. Så det kom ju mycket tillämpningar såklart. Men så småningom hade vi då en modell, en digital tvilling kan man väl säga då av 1600-talet, slutet av 1600-talets Göteborg då. I den här världen då. Och den är ju gjord precis som en karta, precis som det är dagens digitala tvilling, vilket skulle kunna betyda att vi faktiskt kan resa i tiden, befinna oss på en plats och resa tillbaka i tiden. Jag ska visa en liten film hur det ser ut just nu i den här modellen, det sista vi har gjort här. Hoppas att den kommer att rulla. Testa kör igång här. Det är säkert lite hackigt, men ni får säkert en bild av hur det ser ut.
hur man levde på slutet av 1600-talet. Här har vi olika skalfigurer som rör sig också. En marknad på Gustav Adolfs torg. Och vattnet då, som var väldigt viktigt för staden då, när man kom in och angjorde med sina båtar och lastade. Vi ser Tyska kyrkan i bakgrunden, Gustav Adolfs torg, och domkyrkan så småningom här också. Och järnvågen framför oss där. Där finns då också som en, kanske inte just den här miljön, men på utställningen Göteborgs födelse så finns en film då där man kan se det gamla Göteborg och kanske drömma sig bak i tiden om man nu skulle vilja göra det. Så, det var en liten retsticka. Då tänker jag att jag lämnar över till Tom och berättar lite mer om historien. En fråga, Erik. Ja. Jag funderar på de här modellerna då, på byggnaderna och broar och liknande. När ni digitaliserade dem, har ni använt, vad har ni använt för metodik? Har ni byggt den liksom byggt dem i spelmiljön, i spelmotorn? Eller har ni digitaliserat via dem? De bygger vi enligt konstens alla medel. Ofta bygger man den här typen av 3D-objekt i liknande verktyg som 3D Studio eller Maya Ja, eller liknande. De här har vi byggt i Maya och många byggnader har vi praktikanter från Architecture Visualization som jobbar med 3D Studio, Autodesk programvara. Men det är den typen av programvara då. Och sen läser vi in, sparar vi dem utifrån vissa standarder och sen läser vi in dem i spelmotorn Unreal Engine. Så ingen fotogrammetri eller laserskanning eller liknande i landskapet, utan Det använder vi också i visualiseringar där vi inte har modellerat upp staden, använder vi så kallade, man kallar det 3D-ortofoto, som är egentligen bilder på en terrängmodell då. Så där är ju, och sen använder vi fotogrammetri för att ta fram vår baskarta som vi också använder i digitala tvillingen. Det är just det. olika sätt att få in data. Bra, tack. Ja, ska jag ta över där? Och då ska jag bara säga att det var egentligen Göteborg 1698 vi siktade på. Och den här utställningen som vi skulle göra då på Stadsmuseet, Göteborgs födelse, sträckte sig fram till sekelskiftet 1600-1700-tal. Problemet är då att det är sparsamma under 1600-talet, så vi har fått fuska lite grann upp i det tidiga 1700-talet som jag kommer visa här i materialet. Men detta är då resultatet från håll, vilket ju ser väldigt fint ut på håll. Det är ju, vi är väldigt nöjda. Så vad är då ursprunget? Och det har ju Erik redan sagt. Det var den här utställningen där vi ville ge någon slags vy över 1600-talets Göteborg som knappt finns, kan man säga. Det finns inte, alltså, det finns inga bra exteriörer över Göteborg förrän under sent 1700-tal. Så att vi ville skapa en bild som ingen har sett idag. Det var väl det som var själva grundtanken. Och då sökte vi en rad alternativ och som Erik sa så råkade det här, vi hade ett par alternativ men sen plötsligt klaffade det här perfekt med Erik och deras projekt. Så det gick ju jättebra. Så att vi kom igång med det här projektet och det har, som Erik också berättade så var det ett väldigt tidsmässigt kort begränsat tidsram. Så inom 5 månader skulle vi skapa den här hela den modellen i hela Göteborg. Vilket att skapa hus för hus då hade varit helt omöjligt. Och det fanns också en ekonomisk, väldigt stora ekonomiska begränsningar. Och de andra begränsningarna, förutom de här då, var att, som jag sa tidigare, väldigt lite kunskap, exakt kunskap om vad som fanns under den tiden. Och då valde vi då att göra en känsla av Göteborg med en exakt avbildning av Göteborg. Man skulle kunna få en känsla av hur mycket det skiljer sig att röra sig i Göteborg under den här tiden jämfört med idag och jämfört med senare tider som det finns foton från och sådär. Så det finns några fåtal exakta byggnader som man kan avbilda. Det är ju Kronhuset och det är Residenset. Det är egentligen 2 byggnader i hela Göteborg som är från 1600-talet som går att avbilda. Förutom kyrkan, Tyska kyrkan då, som brann på slutet av 1600-talet i och för sig.
Och merparten av bebyggelsen vet vi bara hur tomterna såg ut och hur ungefär hur stora de var, hur höga de var. Så vi fick liksom hitta på hur de såg ut under den här tiden. Som sagt, skapa en känsla av 1600-talets Göteborg. Så vi har ingen, i det här läget, ingen ambition om att göra en exakt kopia av 1600-talets Göteborg. Och idén var bara att göra från början göra en film där man kunde färdas igenom Göteborg och där man skulle lägga extra mycket kraft på de vyer som då den här filmen berörde. Så att det finns ju väldigt många platser inom den här modellen som inte vi har lagt särskilt mycket tid på. Utan det är framförallt de delarna som man behöver använda då. Möjligheten med de här modellerna har också varit att plocka ut vyer från olika håll. Där man till exempel ska bygga om eller göra någon speciell event så kan man ta fram en vy över exakt det här området. Och då kan man också jobba med en högre kvalitet av både historisk exakthet och sådär i den här vyn. Tanken var också från början att bara få ihop en modell som gick att använda. Den stora idén är att under framtiden göra den bättre och bättre och gradvis höja kvaliteten på autenticiteten. Och därav har vi egentligen inga anspråk på att göra en exakt avbildning, en vetenskaplig återgivning av Göteborg under den här tiden, utan det är en upplevelse av en känsla av Göteborg snarare, om man ska säga det. Det är det vi har skapat. Men den versionen som finns idag är ju ett par versioner senare än den första Göteborg som filmen är gjord på. Så den, redan nu är ju modellen mycket bättre än det ursprungliga som vi fick fram då, på den här korta tiden. Så den långsiktiga målbilden är att skapa en miljö som man kan utveckla över tid, det vill säga 1600-talet. Vi har, fanns ju även idéer om att göra 1700- och 1800-talet och det ser vi väldigt positivt till att arbeta med i framtiden. Och tanken med den här plattformen är ju inte bara att skapa en statisk bild av Göteborg utan också använda den i vårt berättande av Göteborg och de berättelser vi har, personer och annat, skulle man kunna använda den här modellen då som en fond för de här berättelserna på Stadsmuseet och så vidare. Och det finns ju andra idéer också, skapa spel. Det finns ju, man kan göra vad som helst av det. Man kan ju skapa saker för telefonen så man kan bara titta i en gatuhörn och så kan man se hur det ser ut för 300 år sedan. Och det finns massa möjligheter, men det är mycket som behöver göras innan det är fullt möjligt, tänker jag. Det vet Erik mer om än mig, men det finns massa tankar om hur man ska kunna gå vidare med det här materialet. Vilka källor hade vi då? Det är väl det mest känsliga och det är väl det som jag har jobbat med mest och min insats i det här projektet. Primärt historiska kartor. Det finns väldigt mycket kartor över Göteborg från den här tiden. De är inte så exakta som man ser tomterna, men man har ändå exakt avgränsning var allting har funnits. Samtida perspektiv finns några få, men de är från håll. Skriftliga källor finns en hel del, men de har vi inte hunnit gå igenom väldigt exakt för det här projektet. Men där går det att gå vidare och få ut massa information. Arkeologiska utgrävningar. Göteborg är ganska väl utgrävt, så det ger en viss information. Och så har vi då, som jag sa tidigare, ett par befintliga hus som man kan återskapa då. Och sen har vi också använt paralleller med jämförbara objekt i andra städer, alltså städer som är mer välbevarade för denna tid med 1600-talshus. Och nu lite grann in på materialet. Nu rinner tiden iväg, så jag får snabba på här. Tomtkarta från Göteborg, 1620-tal. Här är det äldsta vi har då, och där ser vi hur tomterna ser ut från början då i den äldsta Göteborg. Så det är ju ett jättebra underlag. Cederborg beskrev hela Göteborg under 1700 i en bok från 1739 och han hade också en karta. Detta är lite senare, men det är före bränderna också, så att det är på 1740-50-talet. Så det ger en ganska exakt, ganska bra känsla för Göteborg under sent 1600-tal. Den bästa kartan vi har från Göteborg är enligt mig är från 1795 som visar en exakt avbildning. Det är ju 100 år senare, men det visar ett fullt utbyggt Göteborg. Som Erik sa tidigare också, så här såg det ungefär ut 100 år tidigare kan man säga. Befästningarna var under uppbyggnad, men runt 1710 kan man säga så är det här vi ser i Göteborg. Och det ni ser på den här kartan, det är alla stenhus, tegelhus, och de är ju väldigt få, så det är en stad av trä som vi vill återbilda. Vilket då också är väldigt annorlunda från den stad vi känner till idag. Och här har vi 1807, alla tomterna exakt inmätta, och det är väl det denna tror jag vi använder som grund för att rita alla tomterna. De är inte exakt från 1698, men de är ju nära nog för att skapa de här smala tomterna med smala fasader.
Och det är från Göteborgs perspektivet. Det här vi vet. Kyrkorna och kronhuset sticker upp och resten är en ganska platt stad med låga hus. En till två våningar, enstaka trevåningshus möjligtvis i trä. Så det är den känslan vi vill skapa i modellen. 66 har vi också en vy av Peter Hector Loffman och den visar egentligen samma sak men lite mer naivt ritad. Och Erik Dahlbergs berömda kopparstick hade en förlaga i en blyerts ritning som är denna då, som han har gjort själv. Den visade egentligen samma sak, 1696, en väldigt platt stad med två kyrkor som sticker upp. De är nog lite för höga mot övriga bebyggelsen, men de visar ändå hur monumentala kyrkorna är. Och ni ser även kronhuset i bakgrunden där. Och en liten vy från älven där vi ser det här liksom med holländska känslan med de barocka gavlarna och de låga befästningsmurarna. Och ni ser bron där in till Stora Hamnkanalen. Och ni känner igen kyrkorna och kronhuset. Och sen kan man titta lite framåt. Elias Martin från 1787, han gjorde ett gäng exteriörer, 4-5-6 stycken från Göteborg som visar hur det kan se ut 70-80 år senare. Många av de här husen är ju byggda efter branden på mitten av 1700-talet. Men det visar ändå en känsla av hur Göteborg kan se ut och hur stadslivet kan ha sett ut. Stenlagda gator och sådär. Och 1793, nu börjar vi komma långt ifrån det vi gör. Men det ändå ger lite information hur båtarna ligger i kanalen och sådär. Och hur kyrkorna sticker upp. Så de här skriftliga källorna, du kan hoppa förbi lite fort. Det är ganska få vi använder till detta projektet. Men det går ju att grotta ner sig mycket mer. För att få, i varje tomt kan man gå ner och bygga varje hus mer exakt. Men det skulle ta oändligt mycket mer tid. Men den möjligheten finns såklart. Arkeologiska utgrävningar, det finns som sagt ganska mycket grävt. Här har vi exempel på en bastion, delar av en bastion, hur murarna såg ut, hur kraftfulla de är. Ni ser ju bilarna i bakgrunden där för att visa skalan på det som är grävt. Enorma strukturer som går runt hela stan. Vi tittar på andra städer, jag tror det är Stockholm här, barocka 1500-1600-talshus med barocka gavlar. Det finns forskning på hur städer har utvecklats och hur tomterna förändras och hur husen på tomterna förändras och hur det förtätas över tid. Det har vi också använt oss av. Och då kanske främst stadsträdgårdarna. Det är ju egentligen stadsgårdar vi pratar om under den här tiden. Där vi har en byggnadsenhet med någon slags... de har några djur i bak och även lite trädgårdsodlingar och sådär. Så det är något helt annat än vi ser idag. Och mot kanalerna så ägde också varje tomtägare den delen av kanalen och skulle sköta den delen. En viktig del var, som jag lärde mig under tiden, det var att våra kanalmurar byggdes på mitten av 1700-talet. Så att det var egentligen kanalmurar, kanalernas kanter var gjorda av trästolpar, nedslagna pålar. Och det var ju någonting vi fick ändra under resans gång. Så att det är ju en viktig del i den här modellen är att tänka till ett varv till och se vad man... eller tänka efter vad man inte tänkt tidigare för att se vad som skaver och göra rätt. Andra inspirationsbilder. Ni ser, det finns äldre avbildningar. Det finns moderna hus från runt om i Sverige. Det här är Uppsala, Gotland och den ena bilden vet jag inte. Men det är lite exempel på hur hus ter sig under 1600-talet. Och material. Vi har tegeltak, vi har fönster, hur de ska, det finns större och mindre fönster, men de är alltid uppdelade i mindre rutor, för stora rutor är dyrt och svårt att göra. Det finns tidigare exempel på rekonstruktionen som Torstenssonska palatset, idag residenset, har vi också plagierat kan man säga för detta projektet, och där kan man ju också gå in och vara källkritisk hur exakt är den och så, men det gav oss en möjlighet att få fram bra grejer ganska fort. Och kronhuset som sagt, det står ju kvar, så det var ju bara avbilda som det ser ut. Och denna visade nog Erik innan, detta är som hur man börjar bygga upp en stad. Och som tur är då så stämmer ju dagens stadsbild med originalstadsbilden från 1600-talets början. Så att det är ju tacksamt att jobba utifrån det. De arkeologiska källorna, där har vi grävde ett par schakt vid järnvågen. Visste vi inte hur mycket det fanns kvar där. Det visade att det fanns jättefina murar. Ni ser, det finns nästan inga avbildningar av järnvågen, men på den övre bilden så ser ni i hörnet här, så ser ni sticker det fram det huset som är järnvågen, där man vägde allt järn. Byggt 1680. Ni ser det i plan, hur själva taket ser ut. Och på arkeologin här så har vi gruvmurar, men också delar av
av väggen här som visar gul tegel. Så att, då kan vi också säga att det här, den här huset är byggt av gul tegel, vilket är information vi stoppar in i modellen för att framhäva det. Så i vissa fall blir det ganska exakt. Och så här jobbade vi fram olika idéer hur det skulle se ut. Har vi takkuperna, om ni bara backar igen så ser ni takkuperna. De här små fönsterinsläppen här, de la vi på taket här. Sen har vi, hade vi diskussioner, jag är kanske inte helt nöjd hur jag själv landade där. Men det, på, den stor, på den här bilden så ser vi stora dörrinsläpp på sidan här. Vi testade att göra det överallt. Vi slutade med att vi satte fönster som det ser ut på Kronhuset. Det är såklart bara en tolkning, det kan ju se ut på många olika sätt. Men det visar vilken stor byggnad som har stått i dagens Brunnspark. Och det är inte alls en öppen yta, utan det är ju en monumental byggnad som ska stå på den platsen. Tom, ja. Någon minut till om vi ska hinna med frågorna. Ja, jag är slut här, det är sista. Ja, okay. Och så här blev resultatet. Och nu ska ju William in också. Så att, så här blev det, och det är det här vi kanske är mest nöjda med. Det här skapade en ganska brokig miljö som visar Göteborg under 1600-talets slut och de husen som har funnits där. Och på just denna bilden så finns det ganska många hus som vi känner till. Så, och förbättringar. Det var massa mer korsvirkeshus än vi har vetat tidigare. Och det är ny forskning från Andrine Nilsen, så det är någonting vi vill putta in. Uppåt en tredjedel av alla husen är korsvirke. Det är ju bara att putta in i den här beräkningen. Så, förlåt att jag drog över. William? Hi everyone. I guess I only have a few things to add because Tom and Eric, I wasn't involved in the creation of the model itself. I was involved as part of CH Europe Critical Heritage and Futures of Europe project. So I was more of a participant observer. And I think in terms of how we view visualizations, I have a few things to add. And I think it's important that we don't view visualizations of the past as finished products, either as creators or audiences, and dialogues and discourses with the material that we use to create them are in continual fluctuation. And one only has to see the amount of development that takes place around Gothenburg to see that potential for new archaeological material interpretations is taking place on an almost weekly basis. Well, I would like to refer to the poll and the question at the beginning, and I think that's a really important question to ask, because what we have to remember about visualizations about these is that they're fundamentally not historical documents. They're documents of the present and how we interact and interpret the past in modernity. And I think one of the best ways to view these is through the kind of theoretical perspective of Foucault, who defines, as opposed to utopias, which are fundamentally unreal spaces, he uses the concept of a heterotopia, which is both mythical and real contestation of space at the same time, which is what we're dealing with in these visualizations. We recognize them as places that we interact with, but at the same time, they're fundamentally unreal. And I think as part of dealing with that, we need to be more focused on the experience of them in contemporary space rather than the authenticity, because at the end of the day, the users are fundamentally anachronistic. So take the example of the Gothenburg model. Anyone of any gender or sexual orientation or ethnicity can go and see that model in the museum and has roughly the same experience. But in the past, we have to remember that the spaces were not accessed in the same way. There was fundamentally a much greater dominance of the male vision of space. All of the sources that Tom listed, that were all male representations. How was the space accessed by females, children, different ethnicities? And I think that these are more important to remember as anachronistic elements when we view this space in the present. So as such, I think that we need to take some care not to rely too much on the kind of ocular-centric approach to authenticity and facts, but
take greater efforts to be more emotive and experiential, and try to take critical evaluations of the source material to not repeat the social issues of the past in the present. I've been dealing with this over the last 12 months or so, and I've been writing that there's a forthcoming paper that will be go into this in a bit more detail. But I think for the purpose of time, I think I should probably leave it there. Yes. Well, thank you, William. Vi har några minuter på oss för att ta lite frågor då som har kommit in. Vad kan man uppleva den här modellen i VR? Det är den första frågan. Ja, Erik, det vet kanske du bäst. Ja, det finns en installation på Stadsmuseet. Nu krävs att en guide är med där och hjälper till. Men det är väl bara att hojta där. Så där finns en VR-installation man kan gå omkring i modellen. Sen finns det också den här kikaren på Kungsportplatsen. Och det är väl inte VR direkt, men i alla fall man kan bestämma själv vilken riktning man vill titta på och studera hur Kungsportplatsen ser ut. Mm. Så det är det vi har vidare. Sen brukar vi ha lite olika utställningar. Vi bland annat på när vi firar kulturkalaset och så har vi haft möjlighet för göteborgarna att gå omkring i där VR. Nu har vi av förklarliga skäl inte den möjligheten. Men vi tittar på lite andra sätt. Vi har lite kontakter med äldreboenden till exempel. Att man ska kunna jobba med VR-lösningar där. Även där är lite trixigt nu i dessa tider att jobba med VR-headset och sånt. Men vi har lite idéer och planer och nu har vi ju uppgraderat den här modellen så den ser lite, ännu lite häftigare ut med människor som rör sig och båtar som åker omkring. Så att vi vill verkligen sprida den här till göteborgarna. Så just nu jobbar med Göteborg Company och Stadsmuseet så ser hur vi kan tillgängliggöra den här versionen. Men på Stadsmuseet finns en möjlighet i alla fall just nu. Kanske kan få tillägga där också att det finns ju som film i utställningen Göteborgs födelse. Den kommer man åt bara museet öppet. Men det är ingen VR-modell eller VR-funktion på fullskala. Ja, mm. Ja, just det. Ljudmiljöer har det kommit en fråga om. Hur ni har jobbat med dem. Vi diskuterar ju det ganska mycket tror jag. Och vi valde väl att försöka jobba med det. I filmen tror jag vi har ganska mycket ljudmiljöer. Jag vet inte hur det fungerar i modellen i stort, men där kunde vi lägga på det som det passade med fiskbåsar och annat hantverksljud och sådär. Ja, Erik, vad säger du om det? Det köpte vi i en paket tror jag som var liksom, kändes passande. Ja, men du sa det där. Vi har jobbat med det lite grann och där finns ju också alla möjligheter. Alla objekt i den här spelmotorn kan ju på något sätt också alstra ljud oavsett om det är en kyckling eller en gris som springer omkring eller om det är kyrklockor som ringer så att det går att simulera hur som helst och göra det så verklighetstroget som helst. Men återigen, allt tar tid och ska man jobba det så blir helt verklighetstroget så måste vi jobba väldigt mycket men alla möjligheter finns. Mm. Och det sista sinnet är, det är ju själva lukten i en helt annan stad som är flera hundra stadsgårdar så att det är ju ganska svårt att jobba med det men det är ju någonting man skulle vilja förmedla att det är ju något helt annat att gå runt här än idag genom Brunnsparken. En sista fråga då. Hur har ni tänkt med kommunikationen och autenticiteten? Alltså, vad är det som är exakt avbildat och vad är det som är mer parametriskt skapat? Kan man se det? Den frågan kommer väldigt ofta och jag kan väl säga att det skulle ju varit kanske bra på något sätt visa upp det tydligare. Vi har inte gjort det. Vi vet vad som är autentiskt och vad som inte är det, men det syns inte i modellen. Så det kanske är lite scam där, jag vet inte. Men det är snarare en tidsfråga än att vi inte har tänkt på det. Jag vet inte hur du ser på det, Erik. Men... Ja, det är inte så mycket att tillägga där. Men, Men det är klart man skulle kunna tänka sig att vissa hus som är exakta skulle lysa mer än andra kanske. Eller sådär. Men då blir det mer än... Det tar förtaligt av upplevelsen av det vi vill göra. Man kan ju se detta på olika sätt. Ska man se det som någon slags utgångspunkt för diskussion, för vetenskaplighet så är det ju jättebra. Och då gäller det att veta vad som är påhittat och inte. Och det vill vi att det ska vara. Vi vill ju att man ska se fel här och säga till. Men så såg det inte ut. Då puttar vi in det och gör det lite bättre. Det är jättebra. För kritik mot denna är ju någonting vi ser fram emot.
Ja. Får jag flika in här med en fråga? Jag läser i chatten också. Det är du som moderator. Men jag såg en intressant fråga nämligen. Det handlar om att släppa det här på Steam. Ja, precis. Bra, kommentera det. Det är överhuvudtaget att ge det här tillbaka till göteborgarna. Det är någonting vi har pratat om. Det är en jättebra idé så att man faktiskt själv kan antingen tanka ner det och uppleva som spel hemma då, eller att man på något sätt gör det lite mer lättillgängligt. Så det är väldigt häftiga idéer och det får vi har pratat om det. Vi kommer prata mer om det också. Vi vill ju att det ska vara färdigt då, att det ska vara så fast möjligt. Vi har inte hunnit göra det riktigt klart, men det är en jättebra tanke och den tar vi verkligen till oss. Bra, vi är tvungna att stanna där. Tack så mycket Erik igen och Tom och William.